ska vi titta på akustiska gitarrer. Mm. Då har vi två stycken huvudgitarrer egentligen akustiska i den här låten. Det är själva introt. Jag kan spela lite på. Sen är det lite sex takt där egentligen också. Ja. Periodiskt. Och sen har vi de här som ligger under alla refrängerna. Hur ligger de ut på några? De är fullt ut left-right, kör jag. För en poplåt tycker jag det är perfekt. Ja. Skulle man singer-songwriter kanske man kan dra in det lite eller något. Liksom man känner lite av om det är bara sång och gitarr. Okay. De gör egentligen samma sak fast man har på en rätta. Ja, precis. Right. Det är två separata tagningar. Och jag kan bara spela upp. Så de är egentligen identiska tag när man ber gitarristen spela två gånger bara. Ja. Och då kan man få det här slicka liksom stora. Just det. En del gör ju så att man spelar in ett spår då fast med stereo, ja. Mycket upp stereo. Mm. Det hade blivit en annan, lite annan effekt såklart. För precis. Då varför har du valt att göra det här så här? Jag tycker det här blir mycket större och bredare. Liksom. Mm. Utan, och men det med stereomikrofontekniken, den blir kanske lite naturligare då. Det är som, ja, du har två tagningar, det blir mera chorus, det blir större, bredare liksom. Mm. Så att det är lite för olika sound. Precis. Precis vad man ska ha. Men det här är ju med en mikrofon i det här fallet. Och hur har du riktat mikrofonen, vilken mic är det och lite sånt? Mikrofonen har jag använt igen, den micken jag har. Mic One heter den, ja. Från DoubleSense. Det är lite som en C12 om ni känner till. En blandning av C12 och U47 och den är guldfärgad och jättesnygg. Men jag har inte så mycket mer i min studio. Men jag har riktat det mot ganska standard mot 12:e band. Ja. Framifrån 15-20 cm ifrån. Okay. Snett mot, vad heter det, hålet i gitarren. Just det. Där någonstans. Mm. Och sen egentligen bara ta några tagningar och lyssna lite hur det låter. Det jag får göra det är kanske att det är en Taylor-gitarr jag har använt här också. Okay. Det är den billigaste Taylor-modellen. Så jag vet inte vad den ligger på. 10-12 tusen ah. Liksom. Men de är rätt brighta och toppiga. Liksom, mm. Så att där kanske man får... Jag tror att jag har gått ner lite grann. Ja, jag tar ner lite på dem. Mm. Överlag. Och sänker vi 200. Där ser ni att jag har sänkt vid 6900. Och där har vi den som är på... 8000. Just för att det är just där det blir rätt mycket. Just det. Och sen självklart sänker jag låga frekvenser för att få bort bumligheten som lätt händer. Om jag tar bort det här. Det är ganska stor skillnad. Ja. Grejen är att när gitarren är ensam kanske man inte behöver skära bort så mycket bumlighet. Men i den här mixen med det är bas och det är trummor och det är alla liksom hela paket på en gång, då får man tunna ut saker och ting för att ska lämna faktiskt plats i låga frekvenserna till allt annat. Mm. Och detsamma, både gitarr och mick och uppmickning på alla gitarrerna här? Ja, det enda är att de här har jag spelat in då här, i den här studion som vi sitter i nu. Mm. Och det finns ett fint rum här. Så då lyxade jag till och slängde upp en extra mick bara för rummet, för varje tagning liksom. Ja. Och tillsammans. Mm. Det är väldigt subtilt djupt. Ja. Och det här är ren lyxgrej. Det är väldigt sällan jag gör så här. Ja. Så att det, ja. Kul. Så att, men har ni ett fint rum så kan man testa det. Men det blir alltid en extra kanal och det blir liksom... ja. Visst. Sen kör jag självklart också lite reverb på gitarren. Jag ska ta gitarrbussen här också. Ja. Alla gitarrerna går ju som sagt in på den här akustiska då. Gitarrbussen. Buss 24. Yes. Två EQs. Mm. Den här har jag visat tidigare. Toppar jag på lite grann. Mm. Jag ska sätta den här. Brighta till det lite grann. Mm. Sen har jag kört dem genom API-kompressorn.
väldigt, väldigt lätt kompression på. Så det är väldigt lite kompression just på de här gitarrerna. Och sen sista limiten. Som knappt jobbar något. Men den plockar någon peak här och där. Ja, liksom. Det är bara... verkligen, verkligen och... högsta. Precis. Var det en channel-EQ där också? Ja, men den, precis. Det var den som skar lite precis, i. Precis, och också anledningen jag använder den här channel-EQ:n. Den är skitbra att skära med. Och den är bra att få fram de här skarpa resonanserna för att kunna leta efter. Om man har något. Det gillar jag Logic EQ:n till. Och sen att den har, faktiskt har en analysator man kan ibland se. Nu ser den här kurvan ganska korrekt ut enligt boken. Men nej, men jag använder den här analysatorn. För ofta hör man någonting. Oh, shit, det är någon resonans där jag borde plocka ner den. Då kan jag ibland snabbare se den. Just det. Efter att men man kan inte mixa efter en grafisk resonans eller frekvensanalysator. Vi har också pluck. Som jag kallar en pluckgitarren. Det går inte till bussen där, nej. Den går till en annan buss. Den är till samma buss. Är det, nej, förlåt. Det är en egen buss. Ja. Den går helt till en egen buss. Och då har jag gjort ungefär samma sak. Skurit. Och om inte den är skuren också på kanal. Ja. Så den är liksom lite uttunnad. Men den är också ensam i början. Så att... sen så kör jag, den här verkar vara väldigt återkommande. Den ser processorsnål ut. Det kanske inte är. Jag vet inte. Det finns en hårdvara av den här. Ja. Och den är känd för just R. Den är magisk. Just det. Men den har inga Q-värden, ingenting. Så det är fasta frekvenser. Den är väldigt begränsad. Det är bara att köra. Och funkar det så är det bra. Annars tar man bort den. Liksom. Den är bra, den gör någonting med ljudet. Och här har också rummet, och den har jag faktiskt komprimerat med min favorit rumskompressor för både alla typer av rum, men trummor är det här grym, just i den här inställningen, limit och kortaste recovery time, smash. Men det här är bara för att få fram rummet mer. Så här har jag varit snäll igen. Är det också inspelat här? Ja, det är samma, det här är ett riktigt rum, en separat mic liksom. Ja. Och det kanske, den här är lite sådär, ja, jag kunde ha klarat mig utan den också, men när jag ändå gjorde det så har jag behållit den. Just det. För att ofta slänger jag upp lite mickar om jag har möjlighet att experimentera, sen behöver man inte behålla allting. Nej. Gitarren fick kast i reverb också. Ja. För att få lite stereo. Precis. Tillsammans. Nu har vi bara reverbet ju. Ja, och nu lyssnar vi på allt. Ta bort alla reverbs. Just. De ger lite grann. Och sen har jag lite på bussen här till någon av de reverben som jag har sången också till. Det går till... Det kan vara reverb eller delay. Ska vi se. Reverbet, det där brighta som vi tittade på tidigare. Så precis. Den har jag skickat lite här till. Så det är tre olika reverbs. Ja. Eller ett rum, två blir kastig. Men det är väldigt lite av varje. Just det. För att liksom plantera den här. Och det som jag vill komma till att vi kan lyssna lite på originalet. Just det. USA. Den här spelade vi in då på det där... i Tyskland, hotellrummet. Ja. Och då hade vi en Martin-gitarr. Och jag hade med mig min mic. Och sen körde jag direkt in i duett-ljudkortet. Så det är två helt olika gitarrljud. Och den liksom... Ja, jag tror vi sitter på sängen och spelar in det. Bara gör det snabbt för att få... mönstret och det var en spricka i den gitarren och allting. Men det är mer för att, men det är ett annat sound. Den är mycket mer tydlig i transienter och sådär. Så vi ville mjuka av det lite, få en lite rundare gitarr. Så då tog jag min Taylor och spelade om det. Och plus att vi sänkte låten i tonart. Så att... För att speciellt när låten börjar med gitarren där vill man ju
spela om det. Man vill inte kanske pitcha det. Nej, visst. Vissa visst. Element går att pitcha, men... Ja. Härligt. Ja, sen är det inte så mycket mer gitarrmässigt än den här... akustiskt gitarrmässigt. Det är de här som kommer in i refrängarna. Liksom. Jag kan ju faktiskt bara... Händer någonting på de andra gitarrerna då också? Ja, de fortsätter med de samma mönster. Ja, precis. Så här låter gitarren i inspelning. Just det. Så jag har tunnat ut dem ganska mycket, men det är inte alltid det brightare som är bättre, men nej. I det här fallet vill jag få fram det krispigheten. Kan vi lyssna på alla gitarrerna i refrängen? Alla akustiska, ja. Mm. Så. De är väldigt svaga i slutändan, i mixen så känns de mer än de hörs. Jag kan spela en lön. Men de finns där, men sen har vi sticket i låten och där kommer de fram lite igen. Liksom. It's all 'cause of you. Så där liksom, precis. Den delen. Just det. Finns de. Ja. Strålande. Tack för det. Mm.